Tja 22 år är tvitt färdamål och är hjärtamål. Vi är ärden av att vara ett av största fällunnen i förska färdavinnor och göra allt i åkara bästa för dig att hofärsta en god upplevning. Färdaskrivstovan Tja 22 år har i många år sett tusentals frutgörfärder. Vill du uppleva sol och sommar eller vidra en störboj har vi alltid ett tillbå till dig. Skal du färdas i arbetsörenden avgröj i vinnedöld åkara färderna kött och väl. Vi har särskilt starsfolk som avgröjer alla ferier till vinnefyrtöken, till de allmänna, fralanda vinnene och sjöfolken. Vinnedölden till 22 år är tök allt samtöckre kvön där i viku. Gånger lojen tillfärger hjälpar vid ösene. Och är inkommingdöld skrattar av sig med en löst som huskar till de ferande. Vi samstarvar tatt vid flest alla förska feravinnevöjtare och avgröjer till det mesta som törver er av ösene rastövner och balkar. Og hotellet okkar er midt i havnene takkar starvsfolk okkar i møte der vi gjennom smule. Vil jeg ditt heva et sindermarra borsjur opp i halden og vimmela vid rymlige svidene av ova så hatt. Førjar opplivet du best gjennom løyebile. Og tørva der øyn er bilaløya okkar til røyjar. Bilen hønta du av flåvøtlen og du setter han attur her ta ferien er av. Og i samstarve vi våa flåhavn og attakka vid okkar handling oppgaver av flåvøtlen. Vi avtaker okkur allt samskifte og samband við ferina og syrja fyrir at allt er í lagi við handling, matvæting og innskriving. Tutt ferramál okkara hjartamál. 22 snor.